Mitt namn är Pernilla Pettersson och jag tänkte visa i den här filmen ett litet tips om hur ni kan jobba med verktyget övertoning. Jag använder mig av programmet Adobe Photoshop CC. Så jag tycker vi tar och startar. Det här är bilden jag kommer att ha som bakgrund. I den här bilden kommer jag nu lägga in en annan bild. Så jag tar och öppnar upp och lägger in en bild på mig själv här. Så. Det jag nu ska göra i det här lagret här som jag har, så ska jag göra en lagermask. Då får jag upp en liten vit ruta här bredvid. Sen går jag till övertoningsverktyget här, väljer det. Här uppe så har jag den vanliga förgrund mot bakgrund. Sen här borta ska inventera vara ibockad. Så att jag får mörka kanter runt om här. Sen ska jag även ha den här som är en diamantövertoning. Sen ställer jag mig i mitten av fotografiet. Trycker ner och så drar jag ner. Sen tar jag och trycker en gång på den här lilla minibilden här. Byter verktyg till flyttverktyget. Använder mig av snabbkommandot V för att få fram det. Det är den här uppe. Sen kan jag alltså flytta min bild här där jag vill ha den. Där. Sen drar jag ner opaciteten lite grann här. Jag kommer fram lite bara så där. Så där är ett litet tips om hur ni kan använda er av övertoningsverktyget. Ni får gärna gå in på min hemsida där ni hittar flera små filmer om hur ni kan arbeta i Photoshop. www.pernilla-photoshop.webnode.se. Och välkomna in till den sidan och så får jag tacka för mig. Ha en bra dag! Hej då!